Ja, fan, jag har glömt att armera kanonen. Kom igen då, grabbar. Då kör vi. Får se hur mycket Viggenpilot det finns i er då. Bra, ni hänger på fortfarande. Trevligt, då fortsätter vi. Vi leker följa Jonathan. Det är mitt. Enda man hörde var roliga var att ni gjorde båda samma misstag när ni tappade synen på mig. Och det var väldigt underhållande faktiskt. Jag höll ju koll på min vänstersida och sen så bara du höll koll på din flight lead, vilket är precis det du ska göra i och för sig. Vad synd att flight leaden försökte mörda mig då. Att jag låg ju bakom dig. Det var ju det som jag hade koll på dig och gjorde jag en åt. Och då försökte jag liksom att bromsa in den och hamna bakom dig igen. Och då tappade jag ju bort både dig och Shooter, för du hamnade under mig liksom. Ja, jag tyckte jag hade koll på Shooter och sen så helt plötsligt så var han borta. Jag vet inte. Mm. Vem av er var det som sköt ner mig då? Det var jag. Ah, okej.
Har du kul, Peggen? Ja då, det här är kul. Jag är glad att jag hann in. Helt blind. Kan du mig som dubbeltapp nu? Ja, där blev det en träff i alla fall. Ja. Ja, jag kan knappt manövrera alltså. Jag tror att du fick in några riktigt bra träffar där alltså. Fan, tog du vägen nu då? Du dog. Vad bra. Jag dog. Snyggt skjutet, Peggen. Ja, det var ju lucky shot. Jag kan inte ta åt mig riktigt en på den där. Ta åt dig den. För det första, du hängde med och jag kunde inte skaka av med dig. Så du ska absolut ta åt dig den där. Någonting annat tolererar jag inte. Det där var 100% välförtjänt. Det där var din egen flygskicklighet som avgjorde.